Ja, heter Jocke, är 52 år, från Norrköping. Det som jag tycker är intressant med tyska bilar och klockor, det är ju att det är ju en hög kvalitet, en ingenjörskonst. Jag har ju samlat på klockor nu i 25 år snart. Och det har ju blivit några stycken med åren. Men sen har jag ju en stor passion för fotografering. Samtidigt så fotograferar jag klockor av någon konstnärlighet. Vilket då är. Vi håller ihop hobbyn. Det är bilar, klockor och fotografering. Jag heter Tony Axelsson. Och bor i Norrköping. 51 år gammal. Och jobbar på en bensinstation och däckverkstad. Och min passion, den största passionen jag har, det är ju klockor då. Armbandsur. Sen fick jag tag i ett urmakeri. Och sen inredde jag en garderob hemma. En sån här stor klädgarderob med bänkar och verktyg och grejer. Sen känslan av när man sätter dit balansen och den börjar ticka igen och man liksom har lyckats. Det är urmakeri för mig. Det är häftigt. Ja, det kommer ju bli kul det här tycker jag när vi fick komma iväg här nu till Glasvikt original och ta en titt på fabriken och museumet. Let's go! Jag märker hur de lägger ner sin själ i sitt jobb här med urmakarna. Då inser man ju verkligen vad det är för hantverk som ligger bakom det här. Då förstår man att klockorna kostar lite grann. Den är så liten den skruven, va? Och det är så känsligt när man inte är van, va? Då har man ju också att hur fin mekaniskt det är sakerna, va? Och liksom hur lång tid, även när man kan jobbet, så tar det ju jättelång tid att sätta ihop ett sånt här urverk. Man kan sitta och titta jättelänge i ett urverk från Glashytte original och bara hitta nya detaljer och sådana saker. Ja, jag gillar ju Glashytte original på grund av att det är liksom en sån finish, perfektion. Och just att det är jättefina ytor och material. Allting de gör ju alla urverken själv. Liksom, allting är Glashytte original, så att, det är väldigt speciellt. Så att, det värmer om hjärtat.